beger sig Rögle ut på en ny turné. Två bortamatcher väntar i Stockholm och Göteborg innan bussen återvänder till Skåne på lördag kväll. Samtidigt som spelarna kör ett kort men intensivt pass på isen packar materialare Fidde Andersen ihop all utrustning och material som behövs de här fyra dagarna. Fidde, hur många väskor blir det när du packar? Vi åker iväg med 24 hockeytrunkar, så nu har jag mina 7 och så då tränarväskorna, så det blir runt en liten, ja, runt 40 stycken så. Vad skiljer sig för dig i packningsväg jämfört med en vanlig dag, när en vanlig match när ni åker samma dag? Ja, det är ju lite mer, vi har lite fler klubbor, lite mer tvätt. I och med att vi tränar där uppe så har laget, spelarna av oss, två uppsättningar och underställ och sånt, så det skiftar. Vad är viktigast? Ja, det är väl allting, vi vill fylla sin funktion, men det är ju ganska viktigt att de har med sina klubbor i varje fall. Och sen så gör man alltid och kikar om de har fått med sig hela skridskorna och sånt också. Så det. Nu tränar spelarna ett kort pass på isen innan ni åker, men deras utrustning kommer att packas blöt. Det är väl inte så bra? Nej, det är ju inte optimalt. Men när vi kommer upp till Stockholm ikväll så hänger vi upp grejerna så det torkar över natten. Så är det torrt och fint imorgon bitti igen. Vad gör du under bussresan? Ja, tittar lite film, men sover mest. Får passa på att ta igen lite skönhetssömn när det går. Tack så mycket, ha en trevlig resa. Tack snälla.